de måste ponera att eh, jag har ett företag och jag vill ha en sajt. Man kan ju ställa sig frågan hur funkar det där? Är Wordpress rätt sätt att göra min sajt på? Jag tänkte att jag skulle kika lite grann på hur Wordpress kan tänkas passa in i ett företag. För och nackdelar som man kan behöva ställa sig inför när vi ska göra en sajt för ett företag. Så är Wordpress rätt svar på frågan vad ska vi använda på vårt företag? Det finns många olika aspekter för, på, på det där skulle jag vilja säga. Vad är behovet som företaget har? Behöver företaget ett CMS? Eh, hur lätt eller svårt ska det vara att eh, installera och sätta upp det här systemet? Hur noga är det <hör> <hör> att sökmotorer fungerar som de ska på det här. Är säkerhet väldigt viktigt? Hur bra är underhållet? Hur viktigt är underhållet? Hur viktigt är det med att kunna bygga ut det här? Hur viktigt är det med open source? Det finns många olika frågor man kan behöva ställa sig inför att tänka på när man ska besluta hur man ska ha sin sajt helt enkelt. Vi har pratat mycket om eh, frågor att ställa sig när man ska ha en webbsajt och eh, det finns många olika sätt att göra sajter på. Så Wordpress är bara ett av dem ska absolut nämnas. Och Wordpress kommer ju naturligtvis med både fördelar och nackdelar. När är det då inte bra att ha Wordpress? En stor grej handlar om kulturen på företaget. Skulle det vara så att företagets kultur krockar helt emot arbetssättet man använder sig av i Wordpress, ja, då är det kanske inte rätt. Kanske är arbetsflödet som du har på ditt företag helt annorlunda än vad som man säger det tänkta arbetsflödet i Wordpress. Kanske det inte heller är rätt. Wordpress är ett open source programvara. Open source programvara är också en liten omtvistad punkt. Vissa organisationer tycker det är jättebra med open source programvara medan andra organisationer är jättesura för att det finns ingen som är ansvarig för programvaran. Wordpress laddar vi helt enkelt ner från en sajt och använder det men eftersom vi inte har köpt Wordpress. Wordpress är gratis så finns ingen större poäng att köpa det men låt oss säga att vi har köpt Wordpress. Det finns då en ansvarig person, en företag som vi har köpt en produkt ifrån. Det finns det ju inte i Wordpress fallet. Det där kan konstigt nog också ställa lite käppar i hjulet. Nästa grej som man kan komma på är kanske hur skalbart är det? Om jag har en sajt med 10 besökare i minuten så kanske wordpress funkar men låt oss säga att jag har en sajt med tusen besökare i minuten eller kanske en miljon besökare i minuten. Funkar wordpress? Ja, det gör det faktiskt. Wordpress är extremt skalbart. Det finns en sajt som heter wordpress.com inte att förväxlas med wordpress.org. Wordpress.com är en sajt där vem som helst kan skapa sig en sajt helt enkelt, en hanterare för sajter och eh, via wordpress.com kan jag installera mm, eller göra min sajt helt enkelt. Wordpress.com är ett, eh, ett webbprogram eller en webbsajt som faktiskt bygger på, hör och häpna, Wordpress Wordpress Multisite är det som används på wordpress.com och det är det som gör att jag kan skapa mig nya multisiter. Vad en multisite är, det kommer vi också till senare i kursen. Att skala Wordpress är kanske dock inte alltid superenkelt. Nu har det inte riktigt med just Wordpress att göra men på det stora hela att skala en sajt så att en site funkar bra om du har 10 besökare i minuten eller 10 miljoner besökare i minuten. Det finns olika saker att tänka på när du skalar upp sajter för att kunna hantera sådana extrema mängder av trafik. Wordpress funkar absolut att skala upp fast vi kanske behöver skala upp med lite eftertanke. När vi skriver plugin så när vi gör teman så bör vi ha optimering i bakhuvudet. Inte bara när vi arbetar med wordpress utan när vi gör sidor överhuvudtaget som ska landa på internet så behöver vi ju tänka optimering. Ta en sån sak som bilder till exempel. Hur mycket ska bilder komprimeras om vi har en sajt som vi gör för ett enkelt syfte där vi kanske räknar med att få tre besökare i månaden, då spelar det inte så stor roll naturligtvis hur hårt vi har komprimerat våra bilder. Men om vi å andra sidan har en sajt som vi kanske har miljontals besökare i minuten på, plötsligt blir det väldigt viktigt att optimera till exempel bilderna på sajten. Eftersom bildstorleken behöver multipliceras med hur många miljoner besökare vi har i minuten så blir det naturligtvis ett otroligt mycket större tryck på våra servrar om vi inte har optimerat den informationen som vi har. Det är inte bara bilder vi kan optimera. Det finns massvis med saker vi kan optimera om vi tillverkar ett tema till exempel. Det här temat som vi har tillverkat hur bra kodat är temat. Hur många HTTP requests kräver ett tema och så vidare. Det finns jättemånga saker att tänka på vad det gäller optimering av temat för att hantera så många besökare som möjligt med så lite kraft som möjligt. Vidare så om vi tittar på själva POP-delen för Wordpress bygger ju på att man har POP som exekverar allting. I Wordpress så finns det massvis med saker man kan göra för att optimera hur Wordpress funkar. I POP så kan du till exempel ge massvis med olika direktiv. Det kan för övrigt nämnas att ju nyare version du har av POP desto mer optimerad är den. De flesta sakerna som man gör med POP går mycket snabbare att exekvera om du har en nyare version. Det är en av sakerna som alltid ändras i POP-versioner. Det är hur optimeringen går till. Exempelvis så finns det några saker man i POP-INI, den konfigurationsfilen som POP styrs av. Några av de här sakerna kan vi väl säga är saker som vi definitivt alltid vill använda oss av. Expose POP vill vi sätta till off på grund av att vi vill inte exponera att vi använder oss av POP. Vi kommer fortfarande att kunna använda POP naturligtvis, men vi vill inte exponera precis vilken version vi har och så vidare. Det finns registerfunktioner som hjälper mig att se till vilka funktioner man skulle kunna använda. Det finns olika saker som vi kan säga för att göra POP till en mer effektiv maskin att hantera det här. Vidare så kashning är också en sån här grej att tänka på. Eh, ta ett exempel på det här. Låt oss säga att vi tar eh, eh, Aftonbladet.se som ett exempel. En gång i timmen kanske det kommer upp en ny artikel på aftonbladet.se och varje timme har vi 100.000 besökare eller mer kanske också. Låter det smart att kanske varje gång någon har skrivit en ny nyhetsartikel om någonting låter det smart att göra en statisk version av sidan? och presentera den statiska versionen under tiden tills nästa nyhetsartikel har kommit upp. Troligen låter det som en väldigt smart idé. Aftonbladet är ju fyllt av informationsklumpar. Tänk er att alla informationsklumpar, alla nyheter och allt som finns på Aftonbladet är en databasförfrågan. Vi kan ju spara otroligt med kraft på databasservern eller databasservrarna genom att helt sonika göra en cashad version av sidan. Vi behöver ju inte en ny cashad version av sidan så att säga till förrän nästa nyhetsartikel har kommit upp. Så vad det gäller cashning så finns det en hel del saker som vi kan göra om vi ändå känner att vi behöver en databas involverad även om vi använder cashning så finns det olika typer olika olika saker vi kan göra på databasen för att den internt ska kassa saker och kanske inte nödvändigtvis behöva köra sina selektfrågor frågor varje gång som någon ber den om det kanske kan den lagra vissa saker i en cache-liknande apparat i själva databasen. Och sedan en liten bild på lite vanligt underhåll. Precis som att du behöver då och då fylla på luft i däcken och hålla i motorn på bilen, så behöver även en Wordpress-sajt lite underhåll lite då och då. Och som de brukar säga på serviceverkstaden för bilen så gör du de här underhållen så kommer du nog inte att få några direkta problem med vanliga saker. I Wordpress så bygger det hela på att saker och ting ligger lagrade i en databas, den här databasen styrs av POP Admin och i POP Admin kan du göra en del saker som har med effektiviseringen. Du kan installera plugins i Wordpress som hanterar databasen och gör underhåll på databasen, till exempel WPDB manager som gör backupper och mycket, mycket annat. Vi nämnde ju lite grann om att skala hårdvaran för naturligtvis är det så att ju fler besökare vi har på vår hemsida desto mer behöver vi ha i hårdvara för att kunna leverera hemsidan. Det spelar ingen roll om det är en WordPress-sida eller någon av de andra CMSerna. Det kan till och med vara en HTML-sida med statisk HTML-kod på. Vad vi än behöver så behöver vi skala hårdvaran efter hur många personer som använder resursen helt enkelt. Vi börjar från början med det enklaste fallet. MySQL och Webb är på samma server. Jag har databasen till vänster och jag har webbservern till höger. De finns på samma maskin. Det gröna området här visar den här maskinen som vi använder oss av. I det här inledande fallet så har jag en server helt enkelt och servern har en databastjänst och en webbtjänst installerad på sig. Nästa steg för att skala upp det här för att kunna hantera fler besökare skulle bli att separera de här två resurserna ifrån varandra. Att ha en separat fysisk server eller virtuell naturligtvis att ha databasen på och en annan att ha sin webbserver på får bli nästa steg vi kan använda för att skala upp våran hårdvara. Nästa steg igen då. Vi har två stycken webbservrar som lastbalanseras mot en databas. Det betyder det att eh, du har en fysisk databas. Den här fysiska databasen lastbalanserar två stycken webbservrar. Så beroende på när besökaren kommer, vi kanske använder den vänstra. Nästa besökare kanske blir från den högra webbsajten. De här två webbsajterna, de här två webbservrarna de replikeras sinsemellan och innehåller hela tiden identiska versioner av varandra. Beroende på vilken av de här tjänsterna som fick förfrågan så kommer den att helt sonika svara på frågan. Vi hoppar upp ett snäpp till till att skala hårdvara. I det här fallet så har vi två stycken databasservrar och två stycken webbservrar. Den ena webbservern kallar vi för en hotspare, eller förlåt, den ena databasservern ner till i bild där kallar vi för en hotspare. Vi har ungefär som i föregående fall två webbservrar som alternerar trafiken. Båda två går mot en databasserver. Men om någonting händer med den här databasservern så kommer den här hotspare att ta över. Så det här blir nästa steg att lastbalansera det här. Lastbalanseringen kan vi göra på många olika sätt naturligtvis och vi kan ha en inkommande server som just agerar lastbalanserare och det är den här lastbalanseraren som bestämmer vilken server som ska ta emot trafiken som vi skickar till den just nu. Så det där var en liten inblick i hur wordpress fungerar och vi har pratat om många olika saker i de här delarna och hoppas att det har varit lärorikt. Tack för mig, hej på sig!